Att odla i pallkrage, det är den absolut lättaste formen av grönsaksodling. Här står den rakt på en gräsyta. Jag har lagt en markduk i botten för att ogräset inte ska kunna tränga upp. Paprikan här, den kan skördas i alla stadier. Frukten går ju från grön över orange till röd. Så vi sätter ner den. Det här är faktiskt en variant som inte har frön i sig, så kallad seedless. Kan man äta som en snacks bara rakt av, om man så vill. En annan släkting, det är chilin här. Jag är ju en otålig människa, så jag har ju valt en planta som redan har kommit en bra bit på väg här. Båda de här vill ju sitta ljust och så soligt som möjligt. Vad har vi mer då? Tomaterna. Och ni som inte har odlat tomater själva, gör det. De här tomaterna man köper i grönsaksdisken, de må vara vackra. Men de här är en helt annan sak. Jag har ju valt en upprättväxande tomatsort. Och det betyder att vi har några få stammar som går rakt upp. Men det kommer sidoskott, så kallade tjuvar. Och om alla de här får växa fram så kommer vi att få en stor, risig buske utav det här. Med många grenar där tomatplantans kraft ska fördelas på alla de grenarna. Då räcker den inte till. Så att bort med alla tjuvar och ta fram något enstaka skott. I en sån här pallkrage, 4 till 5 jordsäckar. Det är viktigt. Alla har ju inte en stor trädgård. Man kanske har en liten balkong men ändå vill odla. Då kan man välja en lite mindre pallkrage. Har man då inte en solig balkong, prova till exempel sallad, basilika, mynta, gräslök. Det är växter som trivs alldeles utmärkt i ett sånt lite mindre soligt läge.